Hej hej! Och välkomna till DDG Modpack! Hallå! Nu jävlar drar vi! Vi ska norrut, vi ska raida en by på bokhyllor. Fick jag ett par byxor på mig, vad coolt. Vi har fixat våra, alla våra gobbergrejer ifrån sist och nu ska vi ut och lota lite. Du har fan helt gobberarmor va? Det har jag faktiskt, och en paxel. Åh, fan vad lyxigt. Jag fick fan nästan två stackar med gobber. Ja, jag tror en paxel är bättre än att göra en hammare faktiskt. Ja, för vi pratade lite om hammaren som är gobberhammare, men den är inte från samma mod som de här andra hammarna. Den som jag har på tvåan där. Så att vi är lite rädda för att den inte är lika bra. Den som du har i tvåan? Ja, det var en redig hammare. Men längst norrut här ska det vara... Ja, det ser ut som en by. Jag hoppas att det är det. Gud. Sväng! Sväng, gubbe! Sån jävla storm. Ja, det är en redig storm. Får jag bara ställa båten här då? Ska vi parka här? Ja. Men om man tar skada om man kör mot land, precis som jag gjorde nu. Jag vet inte. Är det skift högklick va? Så kan man kolla i inventoriet. Nej, den gick inte sönder. Nej, brinner 0% damage. Brigg en av två. Ja, det är sidorna på kisterna. Du har två kister. Aha, I see. Two double chists. Jag trodde den kände av att vi hade två sådana. Ja, nej, det vore ju logiskt. Fast ja, nej. Fast det nej. Om man hade 100 spelare. Ja, det går ju inte. Nej, det går... Nej. Usch, nej. Filip Jonkan då. Men till Fibbo. Wow! Jaha! Det var det jag såg. Hur fan ska vi komma dit? Det är en flygande by. Ja, det är det. Det är en mod som heter Sky Village, tror jag. Men dit måste vi ju. Jag vill dit, men hur fan kommer vi upp? Jord. Ja, alltså jag önskar vi hade någon sån flygfordon vi kunde åka med. Ja, men det... Nej, det fanns inte, sa du. Nej, jag har inte lagt in det. Vi kan ju lägga in det. Det kommer lite kryper. Hur högt upp tror vi att det är? 200 block kanske? Tror du det är så högt? Ja, vi är på 82 nu, så ja, men 200 upp kanske. Jag har ingen hammare med mig, eller spade menar jag. Jag slängde av den hemma. Aha! Jag tänkte inte att vi behövde sånt där. Men fan, jag har ju kobbel här borta. En grotta. Ja, det funkar. Ja, funkis. Nu vill jag ju inte råka ta med mig för lite, för då blir det ju tråkigt. Ja, nej. Jag tar tre stackar, det måste fan räcka. Det blir bra. Jag kan alltid hälla vatten och simma upp igen om det skulle behövas. Precis. Jag köttar kobbel här då. Ja. För där, alltså jag vet inte om det där är en vanlig by, men det kan ju finnas roliga saker där. Jag tror faktiskt det är en vanlig by. Vi kan ju norpa gubbarna också. Ja. Bara för skojs skull. Kidnappar ännu fler villagers. Ja. Så, nu ska jag komma upp då. Så jävla trevligt med regn, jag älskar det. Ja, jättehärligt är det. Like it. I like it a lot. Du har börjat med pelan där, ja. Ja. Tänkte jag börja långt upp. Ja, jag doar the same. Ja, do it. Se då, det kan bygga mig upp. Men nu är det något skelett någonstans där uppe som bara boink. Ja. Det hade sugit lite. Det här suger ju att behöva bygga sig upp så här också. Ja, och speciellt om det inte är något kul där uppe. Ja, man vet aldrig. Nej, det är ju det vi inte vet. Inte först vi kommer dit. Så vi måste ju upp och titta. Ja. Är du nära? Det är jag faktiskt. Jag har tagit en stack så att det var... Här är ju massa emerald ju. Aha. Titta, uppe i stenen här. Oh, nice! Det vill man ju inte lämna. Nej, jag trodde det var kister där. Det är ju massa med emerald under alla husen. Ja, det här är fan värt att raida i så fall. Ja. Under alla hus på stenarna så är det emeralder. Ja. Och hopp. Har ni loot till mig? Eller mig?
Snodde dig, Dominic. Ja, en kista här, ja. Åh, lite järn och skit. Nej, så gick jag in i samma hus igen. Gud, vad dum jag. Så jävla tufft. Jävla fin låt. Ja, det, jag har gjort den. Ja, det hörde jag. Ta med dem där. Oh. Var det den där då? Det var bara en trappa där, ja. Ja, den var inte så rolig. Hur minar man allt där under, tror jag? Jag vet inte. Det är ju alltså, det är svårt att ta det, men man ser det ju väldigt lätt. Det är lätt att hitta det. Mm. Och här har vi party. Man får bara hugga ner sig och akta så att man inte hugger ner sig. Ja, precis. Fan, ta en sadel också. Nu har jag hela byn här i inventoriet. Det är därför jag inte hittar någon. Det var möte vid klockan här. Ja. Jag har 10 stycken. Ja, jag tog den också. Det kan vara bra att ha. Hittar en kista med en pinne i. Jag sa en pinne. Mm, så jävla fett. Superlot. Weho! Obsidian, nej tack. Här har jag jättemycket bokhyllor. Jag hittade underjordsbokhylla. Det var helt gömt. Ja. Vad konstigt. Tycker du att det är konstigt? Ja, det var liksom... Jag fick gå runt stenen under huset. Och där satt en iron bar. Ja. Och innan fick jag slå bort den. Och där innanför så... Så var det ett par bokhyllor. Hemliga bokhyllor. Ja, var jättehemligt. Jag har så inte helvete med bokhyllor. Ja, här var det massor. Nu jävlar. Där tar jag mig, ja fan. Det är ju värsta enchantingstället här, fast utan enchantingbord. Exakt. Jag har 2 stackar böcker nu. Nice. Så nu har vi snart till enchanting deluxe. Ja, här blir fan bra. Smitting table. Yes, please. Då var det ju lite värt att bygga sig upp här ändå. Ja. Jo, det tycker jag. Det här var värt. Har vi något mer att låta, man? Det är jävla många lager. Ja. Massa mer bokhyllor där också. 100 lager village. 100 lager village. Challenge. Fast i Minecraft. Ja. Minecraft, fast det är 100 lager village challenge. Ja. Fan, jag vet inte vart jag ska ta vägen. Det är saker överallt. Du kan tänka efter först och sen. Ja, och sen göra. Sen bara göra. Ja, det är så jag brukar jobba. Aha. Jag har fått 18 järn här också, men järn har vi ju massa hemma. Ja, järn bryr jag mig inte jättemycket om. Nej. Jag tänker mig att man kanske kan automatisera lite också nu. Aha. Med att få emeralder hemma. För vi har ju tradingstationer. Ja. Och det finns en som heter Autotrader där. Ja. Den Netherite ingår till det. Men det borde innebära att vi skulle kunna skapa pinnar med hjälp av en sån här träfarm. Ja. Och föra in det med pipes i den. In i en autotrade och bara trada emeralder i tiden. Ja. Ja. Jag gillar hur du tänker. Funkis. Väldigt funkis. Ja. Det borde vi testa, för en autotrader har jag aldrig rört. Nej, inte jag heller. Hillur. Inte du hillur? Jag har minat lite emeralder i alla fall. Ja, jag tog de som man kunde nå. Ja, precis. Lätt tillgängliga. Gänga. Gänga. Ja, då. Ja, då. Där är du. Du är nere för mig. Nej, i fontänen och kikar. Ja, i fontanellen. Det var faktiskt 2 emeralder där. En klocka ska vi ta med.
Ja, vad är fin by. Den var riktigt jävla bra, men den är väldigt tom nu. Ja, nu är den nog ganska tom. Här låg den villager, antar jag. Så. Ja, han låg och sov. Ja, Than och Tammy. Åh, jag hittade en diamant i låda. Nämen, nämen. Ja, visst. Nu borde man ju kunna använda den fontänen du hade där för att komma ner. Ja, bara kutta i botten på den. Kuttit, magistern. Hittade jag en till gömd enchanting eller bokhyllerum? Ja, vi ska har vi... jättemycket bokhyllor nu. Eller? Ska vi sova förresten? Mm, det gör vi ju. Så vi blir av med det jävla vädret. Ja, jag lägger mig. Ja. Ska vi typ gitta hem och... Eller ska vi passa på att kika lite här när vi ändå är i krokarna? Se ifall, ja, i och för sig. Ifall det finns något mer roligt i närheten. Mm. Ska vi ta fontänen ner då? Det gör vi. Det kan vara coolt. Vi tar fontanellen ner. Bara slänger ut lite skit här som jag inte vill ha. Då hugga bort botten på fontänen då. Ja! Och så glider vi ner där. Kan vi komma upp enkelt sen också. What? Det var någon redstone-grej här. Jaffa! Kolla! Target. Skulle man kunna ha skjutit där och släppt ut vattnet? Ja, det är en piston där. Ja. Nej, men jag hoppar ner här. Jag vågar inte flyga ner, men... Nej, det ska vi nog inte göra. Håll skit. Jo, man hade nog kunnat skjuta underifrån och sen typ öppnat upp på något sätt. Mm. Oj! Sådär, ja! Åh, jävlar vad zombies! Varför lever de för? För de är under där, villagen. Ja, jävlar! Fan, vad märkligt! Ja, mäktigt. Ja. Aj, ja. Riktigt mäktigt var det. Vi bara titta på kartan. Precis. Ja, zombie-arslet. Fan, jag kan inte stå här under byn och titta på kartan, för då är jag i grottby. Rosa bajskorv som ser ut som ett... Det är nog ett träd, men ser ut som en bajskorv. Jaha! Till vänster. Det jag vill mörda den här endermängen. Ja, do it. Ska jag mörda en häst? Mörda en häst, ja. Åh fan, jag fick 2 enderpearls. Jaså? Jag har ju looting 2 svärd. Aha! You know it, baby boy. Fan, vad fint. Men en waystone hade inte varit helt fel, så vi kunde ha åkt hem också. Ja, precis. Frågan är om det ens finns utplacerade sådana eller om vi måste crafta dem. Jag tror, alltså, det är inte den där byn som vi var i nu, för det var ju en annan. Men jag tror att det finns i byar. Ja. Och eventuellt ute i världen också, skulle jag tro. Mm. På något vis. Ja. Ja, jag tror jag har det någon gång. Inte när vi spelat nu, för nu har vi inte varit ute så mycket. Men... Vad är det för ruskig biom här framme? Ja, du. Ser ruskiga träd. Ja. Ruskiga är de. Det ser ut på kartan som att det är något där. Eller är det snö jag ser? Softis, ditt SVT-barnprogram på webben. På webben? På internet hörde, på webben. Jag hörde en endermang. Ja. Där är han. Ska mörda han också. Oj, oh, jävlar, vad konstigt. Är det här snö? Jag fick en shiba. Vad är det? Det är den japanska hunden. Jaha. Shiba Inu följer efter mig nu. Bestis. Var fick du den ifrån? Gick den här? Den gick här upp och så matade med ben. Och då blev det min bestis. Och vad rolig. Ja. Hur visste den? Ja, där är jag. Det här möglet här. Det är snö. Det ser skitkonstigt ut. Ja, det gör det. Det är ju runt. Ja, jag vet. Det är jättekonstigt. Jätteverkligt, verkligen. Ja, det var väldigt märkligt, ja. Äckligt. Det är någon annan biom bakom där, ser jag. Som ser lite annorlunda ut. Och de här träden var fina. De här var ganska aspen. Coola. Aha. Som en sappling, eller? Vi ser vad som händer när jag hugger den här. Nej, det var samma. Jaha, man kunde skifta så. Så hugg man normalt. Mm. Om man vill. Ja, men det vill man ju inte. Nej, hatat. No, nej, det är inte en biom. Vad fan är det där?
Det där är ett luftskepp, tror jag. Det var inte en som vi var inne i förra gången. Nej, det där är en annan variant. Ser ju helt amazing ut. Att det vill man nog gå upp i, om det finns en stege kanske. Jävla vilken sak. Det finns inte stege. Får man pela sig upp då, menar du? Ja, jävla, men vi, skit fan. Men vi kan bygga oss rätt, eller vi går rätt långt upp. Det här är helvete. Ja, det kan vi göra. Vi kan gå från något träd där kanske. Ja, det var ju asastort det där. Verkligen. Vi får fan lägga in någon flygplansmod sen. Mm. Fan, vars roomlights det. Aha, coolt. Det är ju massor med roomlights. Mängdor, det är någon så här gammal viking. Ja. Mängdor. Då hette de så. Mm. Jag kuttar ner en sån här stor spruce här, då får man ju massor med block. Ja, lätt. Det är den vi skulle klättrat upp ifrån i och för sig. Titta här. Fast jag hade inte så mycket block så jag hade nog inte kommit upp i den ens. Nej. Bra, men nu, jag pelar mig upp i trädet. Du fick en stack logs där om du behöver. Nej, jag har kobber där. Det är lugnt. Oh. Nej, tror jag. Nej, din Shiba är ledsen nu. Ja, det får dra åt helvete. Ja, får åt helvete Shiba. Ah! Ah! Shiba jävel! Vad fan följde den med? Den teleporterar upp på min pelare som knuffar ner mig. Jag blir idiothund. Ghost Riders in the Sky. Aj! Fan! Det är ju för fan sådana där. Men jag vart skjuten om något. Nej, den sitter skelett på den. Nej, jag vill inte upp dit, tack. Den jockey. Jag går ner. Du får dö dig själv ifall du vill. Ja. Jag vill verkligen inte gå upp där. Jag kommer ramla ner och dö. Ja, det var en spån här. Aha, så. Okej. Den börta. Ja, skönt. Och de där brinner ja, kanske, nu så att det... Ja, då kanske man bara kan gå upp då. Ja, jag tror det. Men den där Shiban, den får ju... Den får följa med. Den var fantastisk. Det var ju en jävla idiot Shiba. Jag försökte avliva mig. Ja. Kände dig avlivad. Ja, det gör jag. Ja, det är ju... Vad roligt. Det är... Zombie... Jag rider på zombiegrisar. Ja. Eller vad heter det? Nedergris. Åh, jävla vad loot! En hobbelin, eller? Ja. Alltså... Jättebra loot. Där är inte du. Nej, vart fan är du? Ja, jag är uppe. Det var typ 14 diamanter i låda här. Skiftar du, eller? Nej. Du... Nej. Jag är nog lite rökt här. Nu är nog lite rökt. Ta bort spånen. Oh. Ah, nej, nu dör jag. Åh, oh, fanken! riktigt äckligt där. Ja, nu är jag hemma. Ja, du har ju din death point någonstans där. Ja, det är 1200 block. Ja, mysigt va? Fan, de där, jag måste ju tillbaka och hämta grejerna. Ja, undrar om jag har graveyard mod. Grave. Ja, det vet jag fan inte om vi har. Nej, jag är ju här nu, men jag kan ju springa ifrån så att det inte spånar, tänker jag. Ja, precis. Jag kutar ifrån här. Det vill jag inte heller vara. Det var två hoglins som hade precis dödat dig. Det var liksom widdersklätt på hoglins, tror jag. Det var skelett som sköt brinnpilar. Wither Skeleton dog av. Ja, så gjorde jag. Jaha. Jag brann konstant. Mm. Ja, det var ju fan ett jävla ställe. Men fan vad loot det var. 14 diamanter, massa guld och diamantarmor och massor med grejer var det i samma kista. Ja, då är det en anledning att det är sådär svårt. Ja, för jag hann bara titta i en kista. Då där är det någonting vi får ta sen ifall vi skaffar någon flygfordon. Ja! Något som vore coolt om ena spelaren åker runt med bow. De sitter i samma, så den ena skjuter och andra flyger. Ja, om det inte finns några flygfordon som faktiskt har vapen. Ja, just det! Kulsprutor och skit. Ja, precis.
Det hade varit fränt. Luftballong med en kanon eller någonting. Det hade varit skithäftigt. Jag tittar gärna på det tills vi kör nästa gång. Ja, absolut. Sen är det säkert jättesvårt att flyga, men det verkar ju, det där var typ, jo men det där var tredje grejen vi har hittat i luften nu. Det är en by, en zeppelinare och sen den där. Mm. Så att det finns ju en anledning till att flyga här. Ja, det gör det ju. Det finns flygande byar och massa goda grejer. Ja, exakt. Så att det vill man ju utforska lite mer. Och det där stället var ju sjukt. Där är du, hej! Extremt sjukt. Hej på dig! Har du en liten matbit? Här. Ja, tack. Min sista morot. Ja, snällt. Men jag ska ju åka båt hem nu, så det är rätt lugnt. Ja, ja. Men jag tror att jag tar och fixar det här, så hörs vi helt enkelt imorgon i nästa video. Godspeed! Lycka till! Hej då! Hej!